morgon och välkomna till en ny video. Sitter här i soffan och tar det lite lugnt. Lilo kollar lite tv just nu. Och vi har bara varit uppe på hennes rum och lekt lite en stund. Klockan är typ 9:30 tror jag. Så vi tar det lite lugnt bara. Jag är fortfarande seg. Vi vaknade vid 6:30 idag. Så det går faktiskt väldigt bra det här med sömnen måste jag säga. Sen vi ställde om klockan så har Lilo vaknat en timme senare. Och jag är så jäkla lycklig över det. Men idag är hon hemma i alla fall. Fortfarande. Hon har varit hemma i 2 veckor nu. Och det är för att hon fortfarande är lite förkyld. Eller hennes näsa rinner ju lite. Så att hon får vara hemma resten av året då. Typ. Hon får vara hemma med mig. Och det går ju ganska bra. Förutom igår. Det här måste jag säga. Igår hade jag fruktansvärt ont. Och jag tror faktiskt att bebisen håller på att fixera sig. För igår så fick jag lite så här. På morgonen när jag vaknade. Så bara kände jag hur det strålade. Hela. Liksom under magen typ. Och i hela mitt underliv kändes som. Och det bara strålade. Och varje gång jag tog ett steg så bara gjorde det så jäkla ont. Jag kunde knappt röra mig kändes det som. Och det här höll i sig hela dagen. Och jag tänkte, nej men alltså, bebisen kommer trilla ut snart. För det kändes verkligen som ett så här, ett tryck neråt. Men så googlade jag lite och då är det många som har fått så när... Då är det många som har fått så när bebisen har fixerat sig. Så det kan ha varit det. Mamma! Idag har jag inte lika ont, än så länge i alla fall. Vadå? Vad ska vi göra? Ja, men det är det jag tror händer i alla fall. Att den håller på att sjunka ner i mitt bäcken. Vad tror du, Lilo? Tror du att bebisen håller på att fixera sig? Nej. Nej? Den. Vad tror du då? Nej, den. Aha. Vi har ju inga planer idag. Så jag tänker att vi ska gå ut och leka på lekplatsen en liten sväng. Innan Lilo ska gå och lägga sig. För jag vet att det ska bli dåligt väder sen. Men innan vi går ut så måste jag bara fixa Lilos hår. För att hon har ju lockigt hår. Och jag är inte riktigt van vid att ta hand om lockigt hår. Om man ser. Varje gång Lilo har duschat så är de helt så här perfekta. Som små korkskruvar så här. Men varje gång hon har sovit så blir det så här. Då blir det som liksom svinto här. Jag tror att man gör så här att hon kanske bara mest ska duscha med balsam. Så att det blir återfuktat. Och sen att man kan ha lite så här balsamspray och typ lite olja. Lite hårolja i bara. Så kanske det blir bra. Nu har jag ju inget av det hemma. Så nu ska jag bara försöka bara borsta ner det lite med typ vatten eller någonting. Och sen har jag faktiskt en sån här. Ska jag visa. Det är en sån här curl jelly. Och jag vet inte om det funkar på hennes hår. Men tänker att vi kan la prova. Okej, jag löste problemet genom att bara blöta ner med vatten. Så nu tror jag att det kommer bli bra. När det har torkat. God morgon. Oj. Vad var det för fejk, Lilo? Vi har precis sovit. Ja. Har du ont där? Var hon blåsa? Vi har precis sovit en stund uppe i våran säng. Och så vaknade jag lite så här bara. Vi låg asnära varandra. Och så vaknade jag och så bara, gud, ska jag sträcka mig bara lite efter min telefon? Så att jag kan sitta och greja med den lite tills hon vaknar. För jag tänkte att hon kommer sova typ en timme till eller någonting. Så bara,
övervägde jag lite och så bara, okej, men jag sträcker mig då. Hinner bara röra mig en millimeter och så vaknade Lilo. Och då vaknade du, Lilo. Eller hur? Men han sov i typ 50 minuter i alla fall. Så, nu sitter vi på Lilos rum och leker lite. Och jag dricker lite kaffe. Jag kommer att tänka på när jag satt åt att det är ju 1 april idag. Det känns ju lite obligatoriskt då att göra något prank på Simon. Bara det att jag har så jävla dålig fantasi. Något jag kom på, det är att vi har 2 stycken likadana toaborstar. En som är oöppnad och en som vi liksom har i badrummet nu. Så jag funderar på att ta den oöppnade och så här, ta bort plasten och allting. Och så lägger jag in den i diskmaskinen. Och så tänker jag att han får typ ställa in disken sen. Och så får han se att toaborsten ligger i diskmaskinen. Är det rimligt? Går man på det? Jag vet inte. Nu, Lilo, du har en sallad mellan benen. Ska ni sova? Ska jag hjälpa er med täcket då? Så, godnatt Lilo och bebisen. Typ när jag och Simon är hemma så brukar vi gå runt och sjunga typ ganska mycket. Ganska högt. Så här random låtar sitter vi och sjunger tillsammans. Och ingen av oss kan sjunga så det låter ju inte så jättebra. Och Lilo, hon är alltid den som säger till oss bara, dra fram fingret och bara shh. Och så tss, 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 tss. Så du gillar inte när mamma och pappa sjunger, eller hur? Nej, vad hemskt. Jag bara, Lilo, har du sett katten? Och katten är där nere. Och så har katten fångat en fågel. Precis när jag ska visa Lilo så bara dödar mamma, ja. Mamma, pappa. Ja, pappa är ju på jobbet. Pappa! Saknar du pappa? Så, nu är Simon snart hemma tror jag. Och jag har förberett mitt prank lite grann. Jag har fyllt diskmaskinen med smutsig disk. Ser ni förresten hur liten diskmaskin vi har? Det får inte plats någonting i den här. Men i alla fall, jag har lagt toaborsten där och sådär. Så jag tänker att om jag har den öppen så här när han kommer, så kanske han ser det. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra annars. För om man inte ser det, det blir för obvious om jag liksom säger att han ska lägga in någonting i diskmaskinen. Det är också lite obvious att den är öppen. Jag brukar aldrig ha den öppen för då kan ju Lilo ta grejer. Men ja, han kanske går på det. Vem vet. Vi får verkligen stoppa klossar där, Lilo. Aj, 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 aj. Yay! Men det är pappa! Oj, vad är det i handen? Jag lovar att jag kommer att packa i te för det här särret kan jag inte göra. Jaha, var det lätt? Ja. Jag har beställt hem däckar. Jaha. Det gick inte vara så där, tycker jag. Wee! Pappa! Wee! Oh, wee, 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 wee! Oj, titta! Vad har du köpt då? Jag har köpt lite alternativ för dig. För babyväska. Om du vill ha med dig. Ja, du har liksom... Ja, så här, om du vill ha något specifikt. Jag tänker istället för att säga vad det är så överraskar jag dig. Då kan du få se lite om det finns något att vara med. Okej. Okay. Ah! Så vi har lite... cheeseballs. Okej. Okay. Vi har... Oj, jävlar! Chokladhoppade minipepparkakor. Ja. Och så har vi... mågeklatter. Tror du det är måsskit? Va?
Mågelplatta. Vad är det? Du gillar inte lackis. Jag köpte lackis för skön. Ja. Och sen tänkte jag om du vill ha någon roligt på... Någon... På förlossningen, tänker du? Powder and spray. Så köpte jag lite, om du gillar Fanta. Denne och mamma. Ja, tack. Dark Mystery Blood. Mamma, orange. Pappa, den. Ja, tack. Ja, men vad bra. Då har jag lite här. Ja, det var bara första låda. Det kommer jag låda Eta. Till. Eta. Jag vet inte hur mycket pengar. Hur mycket pengar har du lagt på det här? Jag kan säga att på detta... Man kan inte lägga för mycket på någonting som man... Det är en investering i ett bra förhållande. Äter man godis så mår man bra. Ja, det är lite så. Jävlar, vad skulle de ha? Åh, det var så här. Åh, jävlar! Jag får se din mun. Ja, hör du. Le. Nej, det kan jag inte visa det här. Ska du berätta för pappa vad du gjorde förut då? Vad gjorde du förut? Hon sprang in i badrummet. Mm-hmm. Och tog toaborsten. Nej, det får man inte göra. Tog toaborsten. Mm. Den var så jäkla äcklig, så jag tvättade den så kan vi använda den igen. Ha? Jag tvättade den. Jag tänker, ja, slipper vi... Ja, man inte tvätta den i tvättmaskinen. Diskmaskinen? Toaborsten? Ja. Nej. Jo. Nej, men jag tror att då förstänger jag. Jag har inte varit. Nej. Det ligger där. Men Erta, är du seriös? Det är den som har kammat... Nej, alltså... Oh my god. Oh my god. Så jag kan inte göra. Har du gjort det? Ja. Hoppas att det är... Jag har inte tvätt det. Jag har bara lagt i den här. Än så länge. Jag hoppas att det är den nya. Det är den gamla så är det riktigt äckligt alltså. Men jag tycker inte, nej, men... Hörru! Ja. Är den gamla eller nya? Den gamla såklart. Nej. Nej. Jag såg ju på blocket, du ska ha lite ny disk. Nu ska vi kolla här. Liten diskmaskin. Kan du säga april, april då? Oh my god. Men är det den gamla då? Nej, det är ju såklart den nya hjärtan. Ja, jag menar den nya. Men, usch. Men lilla bär, så får jag göra. Hör du, kan inte äta det? Du får ta bort den lite. Det var det då. Vill du säga hej då idag? Idag? Mm. Hej då idag. Men. Eller då? Hej då till videon. Okej, bra. Vad ska vi göra i nästa video? In the next episode. I nästa avsnitt så lär vi nog förmodligen packa babyväskan, va? Mm. Ja. Tror jag. Yes. För då är det dags. För idag går jag ju in i vecka 34. Mm. Och det är inte långt kvar alls. Nej. Så vi behöver verkligen packa babyväskan snart. Gör det sista som vi får inför ankomst av bebis. Yes. Stort tack för att ni kollade på denna videon. Och lycka till med allt i livet. Kan du inte bara säga hejdå? Ska jag säga hejdå? Ja, hejdå. Vi ses nästa vecka. Mm. Hejdå! Nej, så kan jag inte säga. Så. Hejdå! Nej, men bara hejdå. Mm. Bara hejdå. Ja, bara hejdå. Sista Lilo, hejdå. Kan du säga hejdå? Tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tycker om den. Och så ses vi nästa vecka. Där vi förmodligen packar babyväska. Så håll ut så ses vi snart. Hejdå! Ska vi vinka Lilo? Hejdå, tillsammans! Hejdå! Hejdå!